vi Nils Andersson. Roger Lander genom sista hindret på 38.82. Helena Johansson passerade där tidigare på 60.33. I hinder nummer två då har vi nu då Nils Andersson, körsällskapet Nordhallänningarna. Pensionär och produktutvecklare till vardags. Fredrik Jansson är med och hjälper till här under maratonet. Han får missa och gå in mot den ridbara delen. Det är grovt lite att göra, ja. Ska vi se när de går in. Så tackar vi för det.